Hej så gott folk och välkomna till en ny unboxing av ett ny produkt, en ny mus. Denna gången från SteelSeries, musen heter Rival 500 och är en mus som är i stort sett skapad för MOBA och MMO. Kort och gott, League of Legends / World of Warcraft, vilket betyder att det finns rätt mycket knappar på sidan. Jag spelar en del World of Warcraft just nu, i denna stund. Rise to Challenge. Lite snyggt paketerat. Synd bara att man slänger den här ganska så snabbt. Först har vi ser en Quick Start Guide. Jag slänger pipan. De tycker inte om. Tycker man är lite meningslösa. Men de måste ju följa med. Det finns väl de som inte vet hur man ska använda musen. Där har vi en väldigt fyrkantig mus. Och sen har vi inget mer på insidan. Det är allt tomt. Och först intrycket är att den här musen tycker jag ser väldigt ful ut. Den är väldigt fyrkantig. Onödigt stor, jag vet inte. Knapparna sitter faktiskt ganska bra, måste jag säga. Ovanligt bra. Det jag är lite skeptisk. De knapparna jag tycker mest om, det var liksom de som var här nere. Det kan jag tänka mig kan vara bra till mer än bara MOBA och MMO-spel. Men som sagt, det finns många knappar på detta. Som vanligt tar vi RGB-ljus. Vi kan ställa in över 16 miljoner färger. Ergonomiska sidoknappar. Vilket jag vet inte. Jag är lite skeptisk till. Totalt ska det finnas 15 knappar på den här musen. Och vi ska inte räkna dem. Utan vi ska få en lite mer kvalitetskänsla över vad vi tycker och tänker. Jag har haft lite halvsvårt för just SteelSeries mus. Den här musen är väl kanske inte den snyggaste. Men det är inte utseendet vi är ute efter, utan det är ju själva funktionen såklart. Så vi ska testa den här musen. Jag ska faktiskt testa den i World of Warcraft. Det ska bli intressant att se om spelet kan känna igen det här. Hur mjukvaran är för att ställa in alla de här knapparna. För det är ju faktiskt mjukvaran som kommer att spela en stor roll och inte bara hårdvaran den här gången. Så jag hoppas att det här kan bli något bra. Så att SteelSeries kanske kan ta sig in på den här marknaden för att göra MOBA och MMO-mus. Det är väldigt populärt hos Razer, vet jag bland annat. De har ju en hel del mus med massa knappar på sidan. Men där har ni den. SteelSeries Rival 500. En mus anpassad för just MOBA och MMO. Jag är ganska nyfiken faktiskt på hur det här kommer funka. Och jag ska verkligen säga att det är bra eller dåligt. Men först intrycket är att musen är inte särskilt snygg, måste jag inte säga. Den är väldigt fyrkantig i designen. Så att vi får se. Jag ska inte säga för mycket förrän jag får testa den. Men där har vi den i alla fall. SteelSeries Rival 500. En snabb unboxing. Fanns inte mycket i kartongen. En snabb guide som vi kittar iväg ganska så fort. Och kvalitetskänslan, det känns bra till en början. Men när det kommer till sådana tillbehör så allting beror ju på hur länge och hur mycket som används. Och hur kvaliteten kommer se ut om ett par månader. För att man vill inte lägga ut en tusenlapp på ett sånt där tillbehör som egentligen slits ut efter ett par månader. Och det spelar ingen roll hur mycket man använder det. Jag tycker att en sån här produkt ska hålla minst ett halvår, ett år, om inte mer. Med tanke på pengar som man investerar i dem. Så att vi får se. Första intryck och liknande ganska så snart. Och det gör ni som vanligt på powergamer.se. Så får jag gå till folk. Tack så mycket för mig. Så ses vi på Powergamer.